Den här videon vänder sig till dig som är student, doktorand eller kanske färdig forskare. Du ska skriva en uppsats, ett examensarbete eller en avhandling. Eller kanske till och med en egen vetenskaplig artikel. Oavsett vad det gäller så behöver du göra en litteraturgenomgång. Och det bästa sättet att snoka rätt på tidigare forskning det är ju naturligtvis att läsa tidigare publicerade vetenskapliga artiklar. Antingen letar man efter vetenskapliga artiklar via databaser eller så går man direkt till tidskrifterna och det är det som den här videon handlar om. Låt mig visa hur jag gör. Vi söker efter vetenskapliga tidskrifter inom pedagogik och utbildningsvetenskap som är publicerade i Sverige. Googla efter norska listan med vetenskapliga tidskrifter ta Detta är den berömda norska listan. Det finns även en svensk lista men jag tycker att den här är mycket bättre. Börja med att växla till avancerad sökning. Filtrera fram det som du är intresserad av. I det här exemplet så är det Scientific Field Education. Country of Publication, Sweden. Här är en lista med olika tidskrifter och siffran 1 eller 2 i den här tabellen indikerar att en tidskrift är vetenskaplig. Starta ditt ordbehandlingsprogram och öppna ett nytt blankt dokument. Och anteckna tidskrifternas namn, de som har siffran 1 eller 2. Sortera dem i den ordning som passar dig bäst till exempel svenskspråkiga och engelskspråkiga var för sig. Leta rätt på och kopiera in länkarna till deras hemsidor. Det kan vara en utmaning att hitta alla länkar, men ta hjälp av din handledare om du har en sån. eller prata med en bibliotekarie. Alla universitetsbibliotek har en sökfunktion där du kan leta rätt på tidskrifter och nu har du ju en lista med vetenskapliga tidskrifter inom ditt område? Kanon! Nyttja den! Besök tidskrifternas hemsidor och leta efter artiklar som passar syftesbeskrivningen för din uppsats eller ditt examensarbete. Jag börjar med tidskriften Pedagogisk forskning i Sverige och skriver sökordet förskola eftersom ja i det här exemplet så ska jag skriva en uppsats som handlar om förskolepedagogik. Mitt sökresultat visar ett antal artiklar Nu ska jag berätta om ett knep för att bredda sökningen och få fler artiklar. Trunkerar vi sökordet genom att lägga till en stjärna i slutet, då söker vi på alla ändelser samtidigt. Till exempel en sökning på förskolstjärna träffar förskola, förskoleklass, förskolepedagogik och så vidare. Det är inte alla tidskrifter och sökfunktioner som har den här trunkeringsfunktionen, men du kan ju testa i alla fall. Skapa en ny mapp på din dator. Nedladdade artiklar. Ladda ner de artiklar vars innehåll du tror är relevant för din uppsats. När du sparar filerna på datorn så kan du behålla filnamnet som det är, men du kan också döpa om dem till 1, 2, 3 eller A, B, C och så vidare. Skapa en ny blank sida och namnge den Anteckningar. När du hittar ett intressant resultat i en artikel kopierar du meningen eller stycket till dina anteckningar. Glöm inte att också skriva källan. Du kan använda filnamnet så länge. Huvudsaken är att du vet vilken information som kommer från vilken artikel. Skapa en ny blank sida och namnge den Litteraturgenomgång. Nu är det dags att börja skriva texten som du ska använda i ditt verk. Du måste återge innehållet med egna ord eller citera samt alltid referera till källan, oavsett om du använder egna ord eller om du citerar. När du återger innehållet med egna ord kan du antingen parafrasera eller sammanfatta. Att parafrasera innebär att du skriver om originaltexten med egna ord. Men vad innebär det att skriva med egna ord? Det är en fråga som jag ofta får av mina studenter och jag brukar svara så här. Låtsas att du är den ursprungliga forskaren som genomförde den här vetenskapliga studien som rapporteras i artikeln och berätta om studiens resultat som om det vore du som var forskaren och du skrev den här texten. Och det är det det innebär att skriva med egna ord och sen refererar du till originalkällan. Att sammanfatta innebär samma sak som att parafrasera, men du förenklar och kortar ner din text ytterligare. När du parafraserar blir din text ungefär lika lång som originaltexten. Din text blir betydligt kortare när du sammanfattar. Kom ihåg, oavsett om du parafraserar eller sammanfattar, du måste använda egna ord och alltid referera till källan. Att citera. När du citerar måste du ange texten exakt som det står i originaltexten och tydligt visa att det är ett citat. Jag rekommenderar att du använder citattecken. Du kan givetvis välja att kursivera istället, men kolla med din lärare för att ta reda på vad som gäller på din kurs. Däremot är det sällsynt att använda citattecken och att kursivera på samma gång. Det tycker jag inte att du ska göra eftersom att det är ju onödigt att göra bägge. Om det är ett kortare citat med färre än cirka 40 ord ska du skriva citatet i den löpande texten. Du refererar enklast genom att sätta namn, årtal och sidnummer inom parentes efter citatet. Om det är ett längre citat med mer än cirka 40 ord ska du skriva citatet i ett eget stycke med indragen vänstermarginal. Det finns de som tycker att i det här fallet så blir citattecken onödigt eftersom att det så tydligt framgår att det är ju ett citat. Men jag brukar ändå använda citattecken. Däremot inte citattecken och kursiv stil samtidigt. Det blir för mycket tycker jag. Nu vet du hur jag gör för att hitta vetenskapliga tidskrifter och hur jag därefter laddar ner, sorterar och använder artiklarna och skriver min litteraturgenomgång med egna ord. Jag har också visat hur jag använder citat och beskrivit korrekt referensteknik. Men det absolut viktigaste just nu, om jag får säga det, är dock inte att du gör exakt som jag. Det handlar istället om att du måste komma igång och hitta din väg framåt. Lycka till!